Välkomna till Geovloggen. Idag så är jag vid ett övergivet sommarland. Och det vi gick förbi precis nu var receptionen till sommarlandet. Ja, vad hände med det här då? Det kan man ju fråga sig. I början på 2000-talet så gick det i konkurs efter att ha varit öppet i flera år. Det finns inte jättemycket kvar i det här området just nu, men vi ska ta och titta på lite intressanta saker. Så häng med i dagens vlogg. Spännande, nu kommer vi fram till ännu ett hus som ser ut att vara någon slags incheckningsdisk. Hallå, en korv tack. Nej, tyvärr, det har vi slutat sälja för många år sedan. Vi tittar runt lite. De som inte gillade att bada i sommarlandets pooler kunde ju ta ett dopp i den här vackra sjön. Lägga till sin båt här. Jag är lite osäker på om de här bryggorna ens fanns då på den tiden. Sist jag var här 2016 så stod det en jättestor rutschkana här. Nu är den bortplockad. Naturen har tagit över. Lite synd, jag hade tänkt att jag skulle visa er den. Kul att klättra upp där. Provåka kanske. Ja, man skulle kunna säga att tiden har sprungit iväg för det här sommarlandet. Mycket har hänt sedan jag var här sist, 2016. Då fanns det rutschkanor, klätterställningar och allt möjligt. Nu är det borta. Nu var det liksom bara det som jag visar er. Jag tror det skulle finnas mer. Medan vi tittar runt i det här huset som ligger strax utanför sommarlandet, kanske så här en 200 meter från själva sommarlandet, så kan ni börja fundera på om ni ska prenumerera eller inte. Ni får en chans här genom att trycka på knappen i hörnet. Tryck där. Så ses vi i nästa video. Njut en stund nu av detta fina hus.